Yes, vi förbereder oss. Ligger de bättre till nu än för några veckor sedan? Ja, vi är på gång. Fast jag ska säga så här att det vi får vara med om idag är unikt. För nu tränar City och IFK ihop. Ja. Det har inte gått under den här... Sen andra världskriget. Sen jag har bott och växt upp i den här stan. Så att det här är faktiskt unikt att vi tränar ihop. Ja, och det är roligt. Hur många har vi City och många IFK här nu då? Ja, det spelar inte. City? Ja. Man ser dem, man ser rackarna. Ja, vi har två City här. Så att det är jävligt roligt tycker jag. Vad kul. Jag tror det ska vara för flera. All right. Spännande att köra ihop. Ja. Är det hockeyskydd på eller är det tandskydd eller vad är det sånt? Nej, det är samma som vanligt. Och så kommer det eftermarken här. Sparkar extra hårt på IFK målvakten? Nej. Sikta lågt där. Så det är fallteknik längre ner. Så du får där och du får där. 3, 2, 1, kör! Ställ upp dem först och så trycker du. Bra!